Hej allihopa! Välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt av Anjo Podcast. Hoppas allt är superbra med er. Med oss är det väldigt bra, eller vad säger du Lisen? Ja. Jag gick ut på Instagram och frågade lite grann, vad vill ni att vi ska prata om? Och eh, ja, vi fick in en del tips. Folk som tyckte att vi skulle prata om saker som hänt ganska nyligen. Bland annat det här med att Dree var har slutat med musik. Ja. Innan vi pratar om de här sakerna så ska vi prata om någonting som många vill att vi ska prata om. Ben har ju skaffat en ny flickvän. Mm. Ben och Diana. Vi har om dem förr. Och de avsnitten har varit väldigt uppskattade ja. har jag märkt. Har du sett Bens video han släppte häromdagen med sin nya tjej? Nej, det var typ bara en liten snutt typ, alltså i början men sen så tappar jag intresset ganska fort. Ja, okay. ja. Nej jag såg den, eller jag, jag har inte sett hela heller, mm. men jag, jag har sett tillräckligt mycket för att känna att jag är så här... Ah, eh, jag har sett tillräckligt mycket för att kunna ha någon form av åsikt ja. så kan jag säga. Eh, nej, men... Egentligen så här kort och gott, jag och min polare Olle, vi satt i hans bil igår och uh, chillade som vi alltid gör. Uh, och uh, så, så kom den här videon upp som recommended, eller om jag fick notis uh -huh. jag kommer inte ihåg. Och, uh, så vi hade inget att göra. Så vi kollade på videon och vi båda kände lite så här. Uh, det var lite cringe. Alltså att videon var lite smått cringe. Och det här är inte så här, nu måste jag verkligen förklara mig själv. Det här är inte så att jag på något sätt ska vara en hater eller någonting. Mm. Um, utan vi kommer bara nu ge våra åsikter om det som finns offentligt mm. och lite vad vi tycker och tänker om det som finns. Det som de själva valt att gå ut med. Om, man säger. Mm. om vi börjar med det, har du någon form av åsikt överhuvudtaget om det här? Alltså som jag sa innan, vi har ju pratat lite eh, innan på förra avsnittet om uh. det här. Jag tycker att det gick väldigt, väldigt fort. Men mm. sen är det så att jag är, inte liksom, jag är inte Ben, så jag vet inte hur alltså hans känslor Förstår du? Du lägger inte i? Alltså, Nej, är hans alltså, det är så här, han kanske är en liv. snabb person som får känslor ganska fort för mm. en person och kan inleda ett förhållande sådär fort efter en sån stor grej. Alltså, för det var ju verkligen ett breakup som kom från ingenstans. Alltså med han och eh, Diana. Diana. Ja. Och det var ett breakup som också varit väldigt offentligt. Ja, så att den, den måste ha tagit hårt. En, alltså, jag, hade, jag hade blivit jätteledsen typ. Om du och Diana? Ja, alltså det, om det kom plötsligt. och liksom så här, uh, Nej, jag, jag, jag tror att jag hade inte ens haft uh, modet att synas på en, alltså framför en kamera igen. Mm. Typ så. Alltså det mm. hade tagit sin tid att återhämta sig. Så jag tycker hon har varit jätteduktig med att liksom, uh, säga det. som det är. Ja. Alltså hon mm. är ärlig med sina känslor och så. Och, men uh, som sagt, jag vet inte Bens... Uh, Alltså jag vet inte hur han tänker, jag vet inte hur han är som person heller. Ja. Eh, men eh, ja, det gick väldigt fort. Mm. Nej, men Diana sa väl i, alltså, kort och gott i sin video i alla fall att det här, att det här med att han skaffat ny tjej så här snabbt det är väl någon form av beteendemönster säger hon som han haft tidigare. Ja. Alltså att han verkligen... Eh, hon säger typ att han borde egentligen eh, ta tag i sig själv. För att han, att han hittar nya tjejer såhär fort och blir tillsammans såhär fort efter så mm. kort tid. Det menar hon på att det, det är egentligen ett problem som han har. Det är ett problem som ligger hos honom, förstår du? Mm. Det är ett beteende. Eh, hon menar väl på att han borde egentligen fokusera på att hitta sig själv ja, istället för att hoppa till nästa förhållande hela tiden. Ja. Och egentligen så är, alltså, så är det hon som kan uttala sig om det här. Ja. För att eh, hon vet ju, hon, hon har ju varit tillsammans med honom så antagligen ja. så... Och hon menar väl också lite grann i sin video om att hon mådde ganska dåligt i slutet eh, och insåg inte det förrän efter, efter att de hade gjort slut, ja. då hon hittade sig själv igen. Att shit, hon mådde ingen bra i det där förhållandet. Typ. Att hon blev själv en negativ person på grund av honom och bla bla bla. medan Folke ändå försöker säga till henne, typ, att hur kan du påstå att du blev en negativ person när han är så positiv? Mm. Någonting sånt, jag vet inte vad. Uh, men hon säger också att mycket är ju fasad och mycket är fejk och sådär. Alltså mycket... Ja men så är det ju. Jag, jag fick den känslan som att han ville typ gidra lite med Diana och liksom så här: kolla jag har hittat verkligen en tjej som inte är alltså, som dig. Alltså, förstår du? Lite mm. sån, alltså, sån känsla fick jag. Ja, men lite så här, en kille som är <laughs> ganska, vad ska man säga, typ så här, Kolla vad jag har hittat, hon är mycket bättre än vad du är. Alltså, utan att behöva säga det alltså, till henne. Du tänker att, det hela den här, att de gjorde en Q&A. och att, han, alltså, att hon skulle lyfta fram sin tjej så tidigt på sin YouTube-kanal. För också, att irritera Diana. Ja, lite så kanske. Ja, jag, jag upplevde det så, jag vet inte. Så kan det vara, så kan det vara, så kanske det inte är, vi har ingen aning. Det enda vi vet är saker som sägs i videos ja. och på Instagram, whatever. Men i alla fall, så jag, jag och min polare Olle, vi satt och kollade på den här videon lite grann igår och du vet när man kan sitta och titta på en video och man får typ, när det händer någonting eller när någon säger någonting och man, man utan att titta på varandra mm. så får man bara samma reaktion. Mm. Alltså båda reagerar exakt likadant. Så vi båda satt där och lyssnade på videon och sen bara mitt i allting, så när han sitter och säger vissa saker. Vi båda bara typ såhär, åh oh, nej, oh, vad, alltså vad säger du? Du vet. Mm. Alltså, vi båda verkligen reagerar högt. Alltså exakt samma reaktion du vet. Mm. Några av de grejer vi faktiskt reagerar på var bland annat det här med att han fick frågan, mm. någon skrev så här tror du att det här kommer hålla länge med tanke på din historik och så vidare? Och hur det har varit innan och sådär mm. med tjejer. Och då svarade han så här jag tror inte att det här kommer hålla länge. Jag vet att det kommer hålla, det kommer hålla hela livet. Ja, <laughs> <laughs> och vi bara bara, nej alltså vad säger du? Alltså hur fan kan du veta det så här tidigt? Det var min första tanke. Mm. Alltså, så här, han bara, nej men alltså det här är min soulmate. Och hon sitter såklart bredvid så jätte, jätteglad och vi bara, så här, Åh, vad, alltså, sluta smöra du vet. Alltså, det var så, för oss killar var det så tydligt, mm. det kändes så avgörande att det är så här. det hon sitter där han Hans sig för henne i en videotyp Och att det var soulmate hit och dit och... Det kanske, ah. är, någon, jag tänker så här, det kanske är någon form eh, för honom att visa verkligen den här tjejen att hon är speciell. Ja, men det, min första tanke var verkligen så här. Att, hur, vet den du, hur vet du? Ja men med den historiken som han har, att han skaffar sig lätt, så måste han få varenda tjej liksom att känna sig säker med honom. Ja, men så jag är hade det känt mig jätteosäker om jag... Alltså, så här, om man hoppar in sådär snabbt. Ja. Vi kommer komma in på det. För om du inte har sett hela videon jag ska förklara lite grejer som kanske får mm. dig att tänka annorlunda också. Men, men min första tanke var typ så här: Hur har du en aning om att det här är din soulmate? Ni har precis träffats. Du har ingen aning. Och jag, min första tanke är så här, såklart du tänker att det är din soulmate när man är nykär. Fjärilar i magen. När man vet, man vet. Ja, du vet att du är kär. Men du har ingen aning om vem hon är om ett år, vem hon är om tio år. Det låter som att Ingen du har vet. varit med om så här hemska grejer själv. Ja, ja men självklart är det så. Så Självklart är det, så. För, det första, för det första, den första tanken jag får är att säga, typ så här. du är nykär. Mm. Hon är också nykär. Det är man är nyfiken. Mm. Allt är fortfarande nytt. Du är nykär, det är nytt, man är nyfiken och så vidare. Förstår du? Det är klart du kommer att tänka och känna att det här kommer hålla resten av livet. Känner du nu? Men det är för att Tror, är min första tanke tror du att du kommer vara så här nykär resten av livet? Fast har du känt sådär varje gång du har träffat en tjej sen du var, sen din första tjej? Att det här är liksom livets kärlek? Många gånger när man är nykär, jag har ju varit nykär, absolut. Men har du känt med varenda tjej du har haft sen du fick din första tjej att det där är ditt livs kärlek? Uh, nej inte med varenda tjej, men jag har känt det med flera tjejer ja. Att jag kommer vara ihop med dem resten av livet. Och det blev inte så. <laughs> För saker och ting förändras. Ja, jag kan säga så här. jag har inte upplevt det med alla killar. Och det har, har du upplevt inte många... det med mer än en? Det var, jag kan säga så här. det var min första kärlek, jag upplevde det. det. Det tror man alltid att det är ens livskärlek när det är första kärlek. Det var en gång. Och sen har jag träffat... Eh, alltså om jag ska vara eh, riktigt, riktigt ärligt, alltså, eller ärlig, så var typ du nästa. Det finns inte, alltså jag kan inte... Jag kan inte se mitt liv med någon annan. Alltså jag matchar inte med någon annan. Jag... Men kände du så efter en månad också? Efter eh, att du träffade mig? Var det, var det nej, var det, det har månad? ju tagit väldigt lång tid. Jag har gått igenom... Jag tänkte säga så här, hemska saker. Blod, svett och tårar typ. <laughs> Som har ändå typ så, här, Även fast det har varit så här jobbiga stunder som man har haft så har jag ändå tänkt typ att ja, det här är ändå typ en del av livet, så jag skulle kunna leva med det här. Alltså typ så. Men, men som sagt, jag tror att alla människor är olika och alla tolkar saker olika också. Alltså så här, jag har inte varit med om det här typ så här kärlek vid första ögonkastet heller. Mm. Typ att du ser en person och du är verkligen kär, det har inte jag upplevt. Men det har många andra som kan säga att det finns, Alltså det, det går. Så så det är mm. därför jag känner så här att... här jag kan, inte, jag kan inte döma vad han känner. Jag dömer inte vad han känner. Jag dömer däremot lite grann hur han uttrycker sig. Ja, men han kanske känner, det är ju hans känslor. Ja, men det är en grej att säga så här. Jag känner just nu så här att jag tror vi kommer hålla resten av livet. Speciellt om jag känner som jag känner just nu. Om jag fortsätter känna så, så kommer vi alltid hålla. Men, nej, men han var väl så här... jag tror inte vi kommer hålla. Jag vet. Jag vet! Jag fattar grejen, jag fattar att man ska tänka positivt, och så uh. vidare. det gör jag också. Uh. Men det, det är lite naivt också att uh, ja, kanske var... gå in med den inställningen uh. i ett förhållande. Du tror att det ska vara guld och gröna skogar i 50 år till. Alltså mm. bror, du är 20 20-årsåldern. Vi snackar resten av livet här. Uh. Vi snackar tre gånger till om du, som du redan har levt. Uh. Och den här personen, hur länge sedan var det vi pratade om att de gjorde slut? En månad, två månader sedan? Nej jag tror det var innan tre, kanske. oktober tror jag. Eller? Tre månader sedan då? Nej. Nej. Hur länge sen september var kanske, september, oktober. Hur länge sedan var det? Det var typ fyra månader sen. Ja, skitsamma, månader. det var inte länge sen i alla fall. Nej, det var verkligen... Det har det var inte ens gått ett år emellan. Så. Och då gjorde de slut, sen ja. var han singel, sen mm. har han träffat den här mm. och sen så har han blivit... Föll för henne, blev tillsammans med henne, whatever. Mm. Det har gått väldigt fort kan jag tycka ja. och det är min personliga åsikt. Jag vet att folk kommer säkert störa sig på att jag har en personlig åsikt men <laughs> äm, det här är inte en nyhetskanal, det här är en podcast. Ja. Men i alla fall, de, de var så såhär, ah, det här kommer hålla för evigt. Du, vi, vi vet om det. Du vet, så här. Men var hon också sådär? Ja, men hon var likadan. Ah, först att hon bara låg när han sa liksom ja. så. Och, och sen så, ja men nej men jag håller med, precis. Alltså, det, är verkligen som att, det känns som att vi har känt varandra hela livet fast vi inte har gjort det. Och så vidare. Och jag kan säga, den har jag också haft. Den har jag också känt med tjejer. Och det hjälpte inte det heller kan jag säga. För när verkligheten kommer ifatt, när <laughs> vardagen kommer in. Nej, men alltså, det är så här, Man måste ha lite... Du vet, speciellt... Alltså så här, i, I stora hela, vad som händer med, om de gör slut mm. eller inte gör slut. I don't give a fuck. Nej, jag lägger mig inte i. Ja. Men det jag är orolig för är att han ska bli ett meme. Det som kommer troligtvis hända. Den här videon kommer sparas ner av någon och när de gör slut så kommer den här videon slängas omkring. Jag vet, jag vet att mm. vi kommer vara ihop resten av livet och så kommer den här jävla musiken komma, du vet. Mm. Ja, det, kommer vara, det kommer bli ett meme ja. tror jag. Men, men, eh, okay. ja, men jag, men, för, jag kan hålla med till en viss del, men sen är som, som sagt, ja. Sen vet inte jag, sen så kanske jag får äta mitt eget bajs. Oh, men när jag får så äta mitt eget bajs i så fall, uh. för det sa du till mig igår, uh. Du kommer kanske få äta ditt eget bajs. Du kommer jag <laughs> få äta mitt eget bajs när jag är 90 år gammal eller när jag är död. För vi kan inte veta förrän de, faktiskt, om de, förrän de har båda levt tills de dör. att mm. du menar, alltså menar? Mm. Tills de har levt med de resten av de livet. <gasps> är du med? Nej men i alla fall, för det jag vill komma fram till också. Jag såg en video mm. senast idag av eh, en intervju med Will Smith. Will Smith är för mig en av mina idoler, ja. en av mina största inspirationer och sådär också. Eh, och han, han, han är väldigt vis. Mm. Okay? Han hade en intervju där han pratade om marriage och eh, barnuppfostran och så vidare. Parenting och bla bla ja. eh, och Då sa han att han och hans fru hade haft lite problem mm. och det började bli lite knas hit och dit. Så de gick och träffade någon som de kände som hade varit gift med sin man i över 50 år. Mm. Och han var så såhär, den här kvinnan, hon verkligen, man, man kan se på någon och höra på någon som verkligen vet vad livet handlar om. Mm. Någon som verkligen har gått den här långa vägen. Hon var äldre, hon var vis dam du vet. Mm. Som har varit gift väldigt, väldigt länge med sin man. Mm. Och då frågade den här kvinnan eh, hans fru typ så, här, How long have you known him? Och hon bara, Jag har känt honom i 17 years. Mm. And Och said, at the time it was 17 år, sa said, I've known known har känt 17 years. Ruby really, sa, 17 years? Shit, you don't even know him yet. Wow. And it was like the idea that 17 years you don't even know him yet And that is so deeply true. Hon bara 17 år, du känner inte honom? Nej 17 år, ingenting. Det är absolut ingenting. Därför att det kommer komma nya saker jag ja, Du har, har ingen aning om hur hade... han är om 10 år. Nej man slutar aldrig lära känna en person, Aa. så är det ju. Det, det är så, han ba, han ba, man går igenom så mycket saker tillsammans. Man, man förändras tillsammans, förstår du vad jag menar? Och Vet, alla de här sakerna, du kan inte förutspå de här sakerna. Förstår du? menar? På en, på en magkänsla du har när du är nykär, tänker jag. Mm, Förstår du? Mm. Och det här är inte så här för att pissa på han och hans känslor eller någonting. Absolut inte. Tvärtom. Alltså så här, Jag hoppas innerligt att de kommer hålla resten av livet. Mm. Jag tycker dock, och det här är mitt lilla advice till dem. Mm. Det är naivt att tänka så här att, nej jag vet. Vi kommer inte behöva ändra någonting. För vet du vad? Vi kunde faktiskt läsa varandras tankar en gång. Jag avslutar faktiskt hennes mening en gång. Så därför kommer vi hålla i 50 år till. Förstår du? Oh. Du har ingen aning. För oftast känner man så med varje tjej. Och du vet... Alltså den känslan jag har haft när han var med, med Nicky. när han blev dumpad, han var helt förkrossad. Oh. Förstår du? Och tjejen innan det och tjejen efter det. Varenda jävla tjej som han har varit med har han också liksom lyft upp och gjort offentlig ja. på ett eller annat sätt. Folk har blivit uthängda för det ena och efter det andra. Mm. du vet så här. Jag, tror, jag tror faktiskt det är där problemet ligger också. Är att han är för öppen med sitt privata liv. Speciellt sitt kärleksliv. Ja, och det är ju så här, det är inte ett måste. Även fast du jobbar med youtube, du behöver inte visa vem du är tillsammans med. Du behöver inte ge all, alltså så här, Du har ingen skyldighet till, till någonting egentligen. Vet du vad som också ringde varningssignaler för mig? Uh. För de fortsatte ju som sagt att svara på frågor och sådär och var typ såhär, hur lärde ni känna varandra? Uh. Och bla, bla, bla och så frågade vad hon jobbade med och sådär. Och bara, vad jobbar du med? Så hon bara, jag jobbar med marknadsföring. Ja. All right? Marknadsföring, okej? Okay. Och så sa jag såhär, hur lärde ni känna varandra? Alltså jag, jag måste vara helt ärlig och säga såhär, jag hade ju ingen aning om vem du var innan vi träffades. <gåll> Nummer ett, du jobbar med marknadsföring och du vet inte vem en av Sveriges största youtubers är. <laughs> Jag måste du gå in i skärmen? Ja men alltså på riktigt, hur, hur, makes no fucking sense to me. Du är klart du vet vilka de största youtubersarna i Sverige är. Mm. Det är inte så att han blev störst i år. Han har varit Nej. en av de mest etablerade youtuberna i flera år. Ja Så där, där Call out bullshit direkt skulle jag säga. Jag, jag köper inte det för fem år. Du hade 100% koll på vem Ben Mitkus är. Ja, hur var? gammal var hon? Ingen aning. Men i alla fall, jag det, tycker det så där så känner är vi den, båda så här. Ja, men det är, Jag tänker om man är i samma ålder också så håller man koll cool lite på vem, ja. vem man var. Jag, men, vet, men vet du vad, vet du vad som hände sen? Ja. <laughs> för jag, kan här, jag vet att du, stör, du hatar sånt här. Vad det här var? hatar du. Men vad? Vi ska se vad du tycker om det. Men, så de fortsätter i alla fall svara på ja. frågor. Och lite grann hur han fick ny som henne. Då var det typ så här. Uh, för jag vet också hur algoritmer fungerar. Jag, jag kan kalla allt bullshit, bullshit ganska, ganska enkelt. Men han var typ såhär, nej men det börjar med att hon dök upp på såhär du vet, på instagram du vet kan man ju gå in och kolla på såhär du vet. Vad heter det när man går in och kollar såhär, uh, for Statistik, you page typ. Ja, men det är Aha, typ såhär for okay. you som ja, på, ja, fast, ja, på in, fast på insta du vet. Ja. Du vet vad jag menar? Ja. Uh, så han var in och kollade där och han bara, och så bara dök hon upp av ren slump du vet. Så jag bara tänkte inte mer på det, hon bara kom upp såhär och så dök hon upp igen. Och igen och igen. Jag gick in och kollade. Det är inte, ens, du vet, inte så att du är känd eller offentlig eller någonting. Det bara dök upp hela tiden. Uh. Uh, och Jag fattar inte riktigt varför. Jag tänkte inte så mycket på det. Här, du vet. Så bla bla. Men min första tanke var att algoritmer fungerar ju ofta så att du får mer av det du gillar och, och, och tittar på. Uh. Du behöver inte ha likat en bild, Nej. men det kan räcka med att du har klickat på en bild, uh. gå in och tittat nog, mer uh. noga på bilden, uh. kollat profilen och så vidare utan att följa. Mm. Går tillbaka, då kommer den komma igen. Och komma igen och igen och igen. Han hon kommer att dök upp hela tiden, hela tiden, jag fattar ingenting. Ja, ja men så är det ju. Jag, jag kollade på en bild med eh, pedikyr. Mm. Jag så du får du fötter hela tiden. Exakt. Jag bara, och det är så det funkar. Det är därför hon dök upp igen och ja, igen. Så precis. det var inte så att han bara, jag vet inte varför. Jo, du vet varför hon dök upp igen. För han du gick in och tittade. Han fick det att låta som att det var ödet. Typ ja men typ. Liksom... Som att jag gick aldrig in och tittade på den där profilen. Ja. Jo, det gjorde du troligtvis. Det är därför den dök upp igen och igen och igen. Ja. För att du gick in och tittade troligtvis. Du behövde inte likea eller följa eller någonting. Ja. Men de känner av vad du klickar på. Det är så algoritmen fungerar. Ja. Både på Instagram och YouTube, whatever. I alla fall. Uh, så det var ödet tydligen, bara att hon dök upp igen och igen och igen. Och sen säger han så här, han bara “Och sen så tog du slut med mitt ex”. Då var jag först första tänkte “Oh my god”. Har du suttit och spanat in den här bruden när du är tillsammans med Diana? Sa han verkligen han ba, och sen tog det slut med mitt ex. Hon bara dyker upp hela tiden, så var är det här? Men ingen mer med det. Det var bara någonting jag noterade. Och sen eh, tog det slut med mig och mitt ex. Och du fortsätter dyka upp. Ännu mer. Ännu mer frekvent. Du vet. Dina gamla bilder börjar dyka upp till och med. Så här. Och jag bara att vad är det här? Och du bara fortsätter dyka upp och dyka upp. Så han. Efter att hon har dykt upp om och om, och om igen i hans flöde. Sen tog det slut med mitt ex. Och då så klickade jag in och kollade på en av deras stories. Jag tänker på så. Han... Det var min första tanke. Jag bara oh bro! Yo! Vänta lite nu. Troligtvis, jag ser inte det är så. Och jag kommer säkert få skit för att jag, tro, för att jag tror, och tycker och tänker. Men min första tanke är såhär, har du spanat in den här bruden när du var tillsammans med Diana? Fast sen tänker jag så här. jag vet att det är många killar där ute som kommer säga såhär, men vadå Jag har inte du spanat in andra brudar när du har varit gift? Och då tänker jag så här. du har säkert också kollat på tjejer. Alltså profiler. Ja, men det är en grej, om, om det är så att han har gjort det. Jag sitter mm. inte och dömer honom för att han var otrogen mm. eller någonting. Absolut inte. Men just hur de sen i sin vill lägger upp det som att alltså, det, var bara, det var det, var så vi, alltså, det var öde typ. Mm. Eller, jag vet inte. Jag, men men, något han har lagt tror, märke ju, han till tror ju på attraktionslagen väldigt mycket. Ja, ja självklart. Mm. Men jag tror också på algoritmer. Ja, och jag tror att han, alltså, han gjorde det, han ville det, att det skulle ta slut. Ja, så kanske det var. Så att det, det blev ju så, så, som, man, men, men så även, även, som man ville. Och, och jag är fine med att om det skulle vara så att han fick ett öga för henne mm. innan han gjorde slut med Diana. Mm. Det kanske vara så att han gjorde slut med Diana för att han fick ett öga för någon annan. Det är också ja. fine, så länge du är inte är otrogen. Mm. Förstår du? Om det var så att du fick ett öga för någon annan och du dumpade din brud, då gjorde du the right thing mm. tycker jag. Då gjorde du det helt rätt. Mm. Att göra slut, så fort du får ett öga för någon annan, gör slut med din tjej. Mm. Förstår du? Men han fick verkligen att som att det, var typ så här, ja, det bara råkade bli så. Typ, nej, förstår du jag och jag säger inte nu att det är så här som jag pratar, nu, nu tänker jag bara fritt här. Um, nej men som sagt, Så han gick in där och så, så hade man likat någon eller kommenterat någon story eller någonting. Mm. Och då säger hon typ samma sak tillbaks. Ja men precis, nej, men jag hade ingen aning om vem du var. Eller jag hade kollat, sen så började han ändra tillbaka. Eller jag hade kollat in lite grann, spanat in för jag hade kollat typ någonting, din kompis, la bla bla. Ja, hon, och sen ja. så spanade in dig och sen så såg jag att du var upptagen och då så släppte jag det. Jag jobbar med marknadsföring och jobbar på menar, en e-handel. Och i alla fall så säljer vi i Clean där, mm. som är en stor del av dig. Jag tyckte att Ben var väldigt fin, alltså när jag sett honom på bilder via Clean då, För jag har inte haft så bra koll på dig egentligen, men du mm. är eller någonting innan. Det jag bara sett det via då, då tänkte jag okej, okay, fuck it, då skiter jag i det. Men när jag såg att du blev singel då, klart att jag blev intresserad. Men såg jag att du inte var tillgänglig och då backade jag på den. Så att jag har ändå så att Någonstans så såg ett frö för mig eh, om det redan då. Men aldrig tagit tag i det på något sätt eller så. Mm. Sen när jag fick din reaktion så var det ju givet att så här, jag hade ju ändå kanske något typ av intresse sen innan. Förlåt men jag blir jättearg. Jag tänkte säga det, jag ska låta den sjunka in lite. Låt den sjunka in nej, lite, nej, förstår nej, du? Nej, och Det var det, därför vi båda Olle och jag, vi satt och kollade på den här videon ja. vi båda flera gånger Vi bara ah, bo. Alltså mm. Nej jag tycker, jag tyck, alltså, det är det jag hatar med att alltså, såhär, uh, offentliga profiler. Alltså att Det är så här som att folk typ väntar på att de ska göra slut innan det kommer en ny in i ditt liv. Fattar du vad jag menar? Så det är ganska vanligt typ att ah, men du gifter dig igen och gör den här tjejen offentlig och bla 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 igen. Och alltså, så jag tänker så här att det äcklar mig lite grann. Ja, sen... att, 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 gå, att gå runt och säga typ såhär, jag hade ingen aning vem du var. Säg som det jag visste exakt vem du var. Ja. Jag hade ögonen för dig länge innan det... du gjorde slut med ja, precis, Diana. Och, det och nu så fort du gjorde slut, och passar jag på. Jag tycker inte det är något fel att säga såhär. jag visste vem du var. Jag kollade på dina Youtube-videos Det är det jag menar. Jag, var jag videon var... Jag tycker, eh. jag, som sagt, det är inte här att jag vill hata på Ben eller någonting. Jag vill inte försöka sätta honom i skiten på något sätt överhuvudtaget. Mm. Det vill jag verkligen vara tydlig med. Men det var, såhär, det var så många grejer i den här videon som var verkligen såhär, oh, nej vad säger du? Mm. Alltså, det är så... Antingen försöker han bara gidra lite med så Diana också. jättemycket för att liksom få henne att må dåligt eller något. Ja, alltså Men det jag, känns ju hemskt om det är så. Är, ja fast det är så. Grejen är den att jag, jag kan känna igen mig väldigt mycket i Diana. Alltså på något sätt. Hon är ju lejon, mm. vad jag vet. Ja, just det. Ehm, och jag, när, när Ben berättade i sin video när, han, när, när det tog slut så kände jag igen mig jättemycket, jag bara shit jag är verkligen så som hon är. Alltså, alltså så som han målade upp henne och jag vet att vi, vi kan målas upp på det sättet. Mm. Du är också Leon, men du är kille. Mm. Så du är kanske annorlunda, men du kan känna igen det, även du tyckte att det var så här, shit, alltså, det här är typ du, det här gör du jämt. Ja ja för fan. Alltså, så här, men för mig, ofta så, här, känner, så här, som är... målas det upp väldigt dåligt. Fast, ja, men... allt handlar om hur man, hur man ser på det och hur, uh -huh. man, hur man tar emot vissa saker också. Alltså förstår du? Och sen så handlar det också om att... Och, och eftersom att hon var som hon var så ville han kanske ge tillbaka. Men grejen är att den där personligheten som hon har, det är så som hon, alltså så som hon är. Det är inte så att hon liksom gjorde det värre, utan hon är bara så och hanterar sådana saker så. Jag tänker så här att han kanske tolkar henne typ som att hon var bara så mot honom. Alltså typ mm. att det var riktat mot honom. Men jag tror att det är bara ett, någon slags personlighet som är så. Och när vi mår dåligt, alltså vi lejon. Vi kan vara riktigt fucking assholes. Vi säger vad vi tycker och tänker oftast. Ja, så och det. Det, vi blir lite såhär, har käften typ. Ja. Fast vi inte menar någonting så. Alltså jag menar inte det. Jag menar att det bara, stressa inte mig för just nu mår jag så jävla dåligt att jag vill inte ens höra din röst. Men ja. Jag älskar dig att du vet, jag kommer tillbaka typ. Man vill typ såhär, jag kommer tillbaka. Så. Men det är så, så jag vet inte. Jag får, för, alltså jag får den känslan att han vill bara gidra. Mm. och göra henne arg mm. eh, och få henne att släppa video. Var det efter Diana... Nej förlåt, var det efter Ben släppte sin video som Diana släppte sin? Innan... Ja, det var efter tror jag. Tror du att, det var... tror du att hon har sett Bens video innan hon svarade på den här? Kanske, kanske, kanske. Eh, det, det känns som att de kom upp ganska tight efter varandra. Då kanske så de det, det kanske var så att han inte hann hans, i hans mm. video innan hon filmade sin video. I don't know, du på hur på att redigera och sådär. Mm. Men eh, nej, jag vet faktiskt inte helt ärligt om hon har sett den eller inte. Det var hon som vet. Alltså om hon hade sett den innan hon gjorde sin video. Men eh, hon pratar ju fortfarande om den här sakerna, för det kom ut på instagram först och sådär. Du vet, det var ju väldigt mycket gulligull och sådär. Men om hon säger att hon mådde dåligt och så med hon, alltså, i förhållandet innan och så. Och hon försöker få det som att nu mår jag hur bra som helst. Ja det förstår man. Alltså, jag menar... Om hon såg saker som inte var så här Och sen och var hon också väldigt tydlig med typ så här, att hon klarar inte av när det ska vara väldigt fasad och väldigt fake och sånt där. Ja. Alltså förstår du? Vad jag menar? Det, alltså... det är också en grej att vi tål inte när det är falskhet och... Alltså så här... We call out bullshit tidigt. Ja, var fucking ärlig nu. Alltså, typ så här, oavsett om det gör ont i ditt hjärta, vi kommer vara ärliga. Och det är också så här en grej som jag tyckte det var skitbra sagt av henne. För att den här, tyvärr, den här branschen är väldigt äcklig. Ja den är jättefalsk. Alltså, den är verkligen, Ja, jag får ont till och med i mina vad heter det? Vener, för Ja, man. ja för, jag, för den är så, så här, allt ska vara på ett sätt och det stör mig. Ja. Det är därför man... Alltså, jag kan säga så här på min instagram, jag lägger knappt upp någonting. Och jag tycker det mm. är för jag vill verkligen underhålla min publik. Men jag kan inte göra det för att om jag gör det. Om jag visar min verklighet så är den tråkig. du? Om jo. jag visar fasad så är det för Då är det fake, ja, Så det är tummen. Vad ska jag lägga upp? Vad, vad vill folk ens se? Vill de ens höra typ att jag eh, ska ärva vagnen från mina döttrar till min nya unge? Alltså, vill de ens veta sådana där grejer? Det är så här, jag tror det är så många så här. vill det då. Alltså vissa små saker kan, kan man ju nog dela med sig av men det är också så här, det är limited uh, content, förstår du menar? Uh -huh. kan, man kan inte hålla på och tjata om det hur länge som helst heller. Uh -huh. Och därför blir det ju så att folk nu är det även några som heter Ace Family i USA som håller på att bli riktigt grillade ja. för att verkligheten kommer i ikapp. Ja. Och de gjorde jättemycket saker för att få det fram så som att de var asrika och hade as, massa pengar. Nu, nu ser det ut som att de kommer kom gå bank, bankrupp typ. Ja. Eh, på grund av att de har försökt hålla en fasad som inte är sant, sann. Mm. De sa att vi har köpt det här huset och så har folk tagit reda på att nej ni hyr det här huset. Det har varit så jävla ja. mycket grejer kring dem där och de har verkligen... fram... Nu, över hela internet, eller i hela youtube i alla fall när det gäller just amerikanska communityt speciellt kommentärcommunityt mm. så är det många som gjort videos om dem och det är bara så fake, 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 fake Men sen är också såhär, så folk följer ju inte heller, alltså jag minns att vi var ganska ärliga på våran kanal alltså vi visade verkligen allting. Vi visade verkligen verkligheten. Ja, och, och det var inte många som uppskattade det. Alltså jag minns att det var väldigt många som också sa, alltså hur kan ni bo så här? Ni har två barn, ja. hur kan ni ha det så stökigt? Grejen är så här, vi, kommer, alltså. vi kommer visa verkligheten så att så här, när det går bra för oss ja. och det ser ut som att på vår kanal att det går jävligt bra för oss då är det för att det går jävligt bra för oss. Ja. Alltså förstår du vad jag menar? Ja. När det inte går bra, då kanske vi istället väljer att inte dela med oss av någonting alls istället. Mm. Förstår mm. du? Så det, det är lite, även när det ibland går bra så orkar man ändå inte hålla på och nej, för visa blir, allting. För nej för man blir lite så här: att shit, jag, jag njuter just nu av, det, av att det går så bra. Ja, att jag jag vill, behöver jag vill bara inte ens visa upp någonting. Jag nej. behöver inte ens lägga upp någonting överhuvudtaget för att jag mår så jävla bra. Och sen, är vi också sen är man lite rädd också för så här, för att jag märker att avundsjuka är, den är jättejobbig. Det är jobbigt att vara avundsjuk, men det kan också vara jobbigt att, vara, att ha någon som är avundsjuk på ja. en. Uh -huh. eh, Speciellt om det liksom lyser igenom offentligt. Uh -huh. Alltså den personen verkligen tar det steget och går ut på sina sociala medier och uh -huh. är avundsjuk. Mm. Förstår du? Som till exempel att, ja, uh, jag blir nominerad till ett pris blir kaos för att jag blir nominerad till ett pris. Jag har inte ens valt att bli nominerad men ändå ska jag få huvudvärken. Nej, men det kan På också, grund av att andra människor har ja, är avundsjuka. Det, det, det är inte bara personer utifrån utan det är också så här, familjen, alltså så här, vänner som liksom så här, vill inte alltid ditt bästa. Mm. De vill inte det. Oavsett om det är för jag, jag har hört fall där mammor inte ens vill att det ska gå bra för sina söner. Alltså Så mm. pass. Alltså förstår ni? Så att, och det är därför jag tror väldigt mycket på att um, hålla saker, alltså de bra sakerna för sig själv. Att vi njuter av dem så länge vi bara kan innan vi ens kommer ut med det. Alltså så här. Ja. Um, och det var samma sak med min uh, graviditet. Vi njuter av det först och så får ni ta del av det sen. Hade vi inte varit offentliga med, alltså så här, gravid, alltså, om vi blev gravida så, så hade jag nog hållit mig väldigt länge innan jag ens sa någonting på mina sociala medier. Ja, precis. Men nu är det så att vi är offentliga, vi jobbar med Youtube och det är du svårt syns att i kameran. Hade ja. du aldrig syns framför kameran i podden till exempel då hade ja. du kunnat vara tyst hur länge som helst. Ja. För jag förändras inte men din Nej. kropp förändras ju. Ja. Det är det som är grejen. Så att det, och sen att livet blir ju en helt annan grej. Alltså när vi får barnet så Kommer inte livet se exakt likadant ut som nu? Alltså nu sen kommer vi kunna... Alltså, be, eller, vi kommer behöva anpassa oss väldigt mm. mycket efter och den ni nya få familjen. Följa med, ni kommer få följa med självklart i mer saker. Det kommer ju hända grejer, mm. och vänster hela Men när det inte händer någonting så säger man ingenting. Och när det händer någonting, ja då, då kanske man delar med sig. Men vi kommer inte sitta och hitta på massa skit <laughs> bara för att det ska hända någonting. För att du är och sen Draylow, Han ska sluta. Och jag är så ledsen. Mm. Pippi, jag, Pippi var en av dina favoritlåtar? Uh, ja. Den finns inte på Spotify längre? Nej. Men, eh, men finns den på youtube? Det vet någonstans. jag faktiskt säkert. Men eh, anledningen var att det var på grund av religiösa skäl. Uh, mm. Vad vi innebär det? Att han får inte göra musik alls? Jag kan så lite just om islam. Eh, deras regler, men jag har lärt mig lite av mina vänner. Jag har väldigt många vänner som är muslimer. Eh, och vad jag har förstått så antingen har det med offentligheten att göra eller typ att man får inte liksom vara i den världen. Alltså typ så alltså Man får inte eh, prata eller typ så här, eh, hur säger man, förespråka vissa saker. typ eh, så, och Blir man väldigt religiös som kille så måste man typ sluta med allt det dåliga. Jag, vet, jag har haft killkompisar som har till och med tagit bort mig från sociala medier för att de inte ens får ha kontakt med tjejer. Alltså så mm. långt De får kan inte gå. vara vänner ens? Nej, inte ens, Alltså typ så här: hej men ingenting mer än så, vi behöver inte ha kontakt. Så Det är lite så här, Jag vet inte exakt hur det är, så är det någon som är muslim och vet hur det ligger alltså till? Hur, var, det ligger till. Var, hur, hur funkar så det? Så liksom? skriv gärna det, för att jag är jättenyfiken jag, jag vill veta vad det är exakt som gör att han inte kan syssla med musiken alltså jag Är jag det tänkte, offentligheten? Eller, eller, eller är det texterna? För ja. jag att man kan ju väl vara muslim och göra alltså, musik fast alltså, kanske annorlunda texter då. Jag tror att han måste ha varit väldigt beslutsam Han har bestämt sig? Ja, verkligen det där så är ingenting är... man gör över en natt känns Nej som. men modigt som fan och jag ja tror men att, alltså, det visar ju också på att han är seriös. Ja och jag får lite hopp om att om en börjar alltså, ta tag i livet så, så kommer de andra, många kanske också se upp till honom och göra samma sak. Så länge han gör någonting bra det Ja liksom. det. Är inte, då, då snackar jag inte bara om de här stora offentliga rapparna utan jag snackar också om Gat deras livet. publik. Ja, alltså, eller jag menar, ja, precis, Fans och sånt som också har sysslat med... Alltså, Där saker. de rappar om. om man säger det. För vi har även Sebbe Han, ja. han blev ju kristen. Ja. Han slutar inte med musik men däremot så ändrar hans texter radikalt. Mm. Och han började rappa mycket mer om kärlek och mm. om livet och positiva saker. <gör> uh, och De låtarna skulle jag säga tycker jag nästan är nästan ännu bättre än hans mm. gamla gangster låtar Vissa av hans gangster låtar är jävligt feta också <gör> men, men jag tycker att jag, jag, fick en, jag, vet inte, jag fick en nice vibe av Sebbe när han bytte musikstil och började köra lite så här. Ja, men jag vet inte, jag, jag gillar han nya Sebbe. Nej, big Ups om man faktiskt kan bryta ett negativt mönster till något positivt. Ja men verkligen, så ja. Så lycka till i framtiden Dree Mm. Yes, men jag tycker att vi avrundar programmet där idag. Mm. Det känns som att vi har fått en del sagt. Vi har fått jo. lätta lite på hjärtat och ja. tycka och tänka lite som vanligt. Ja. Um, och som sagt, vi, vi sitter här nu och hoppas att vi ska kunna göra till avsnitt ganska snart. Så ni får jättegärna kommentera nedanför om ni har någonting som ni tycker att vi bör prata om. Mm. Så kommentera det så ska vi definitivt försöka ta upp det i nästa avsnitt. Uh, tills dess så får jag önska er en trevlig kväll och uh, ha det så bra. Vi hörs! Hejdå. Peace!